God kväll, mycket varmt välkomna till Bern Arena och kvällens möte mellan Örebro och Timrå. Två lag som jagar slutspel, viktiga poäng som står på spel och dessutom två lag som jagar revansch. Målvaktssidan i form av Karl Lehto som alltså finns med på bänken ikväll. Där också Dahlén. Dahlén snurrar runt för Eronen. Eronen med skott. Men inte alls dumt. Passningen. Där ser fram till Riddell som släpper för Stenqvist. Som spelade för styrning istället för att gå på eget avslut. Droppar för Hardegård som spelar Larsson. Larsson spelar in. Undan från Timrå. Spelar över för Pettersson. Pettersson för styrning. Returen mot Bromé. Bromé till Hardegård. Gör det skickligt. Får också hjälp. Och då är det Nilsson som spelar och är i läget och som missar. Örebro läget vid den bortre stolpen. Hansel bra spelat igen och då är Pallola framför mål. Abols. Rodrigo Abols. Abols rätt skott som blir till retur och det blir farligt. Och det blir mål. Leo Karlsson. Finns på rätt plats vid rätt tillfälle. 1-0 Örebro. Söker Leo Karlsson så får Abols tillbaka pucken. Och Karlsson är där igen. Och så har vi en utvisning. Och här får man ett jättebra läge när Abols har med sig spelare. Bromé spelar tillbaka för Emil Larsson. Passning för en ny möjlighet istället. Kommer lyftningen för styrning och det blir farligt. Johansson vet inte vad den är, men det är också avblåst för en hög klubba, gissar jag. Nilsson med lyftningen mot mål, studsar in framför och blir till ett läge. En backhand över från Oskarsson. Lionen, bra spel. Spelat, Emil Larsson får läget, spelar och får tillbaka den. Det är så vackert. Samspelet Larsson Bromé 2-0 Örebro. Det 14:e målet den här säsongen för Emil Larsson. Elias Ekström bra spelat för Eklind. Eklind får läget. Bra räddning Johansson. Spelat för Pääjärvi, men Enroth räddar. Så kommer ett läge för en backhand, Enroth med ny räddning. Hojs med skottet och så blir det lite irritation mellan Valle Valterholm och Berglund. Den gör att Dahlén kan lägga upp för Eriksson. Och framför mål är Stenqvist. Tredje möjligheten i matchen för Stenqvist. Ja, med pucken kan Timrå utnyttja det i en omställning. Mot mål går Valle Valterholm. Men vilken räddning av Enroth. In igen såklart. Sen Lionen vinner och då kan Örebro skicka den mot tomt mål och omål. Marcus Hardegård som gör målet. En slutsekund och matchen är över. Örebro besegrar Timrå med 3-0. Jonas Enroth håller nollan för andra gången den här säsongen.